2320 för matte 2b, matte 2b Cvux och matte 2a 2420 och 2319 för matte 2c. Vad är det för samband mellan en andra andragradsfunktions största värde och maximipunkten på funktionens graf? E, ja, jag skulle väl gå och backa till 2319 som ni ser här. E, jag skulle ha gjort så här. att om man tittar här. Här är det. Till exempel, vi har största värde här nu då. Det var negativt i det. Det var negativt, så fick vi största värde. Men om jag skulle ta en punkt i maximipunkten, så jag skulle skriva så här. Skriver jag skriver svart så att jag vet att det är... Det skulle se ut så här. Eh, tre halvor och fem. Och Det här är x-koordinat och det här är y-koordinat. Så Sambandet mellan dem är att den där största värde är, är y-koordinat på den maximipunkten. Så pratar man om värde så pratar man bara om y-värde, inte x-värde. Om ekska verti protarman bor om simetri linia, seprotarman X verde. Sedang harjar mikke informahon faktis. Te.